Uppgift nummer två i diagnos 1. Beräkna utan räknare så har vi a där. 2 multiplicerar med 3 och upphöjt till 2. Subtraherar med 8 och därmed 2. Vi måste börja med exponenten. Prioriteringsregel så har vi 2 multiplicerar med 9. Subtraherar med 8 och därmed 2. Sen tar vi multiplikation. Enligt regeln då. Så har vi 18 subtraherar med 8 och därmed 2. Sen har vi 10 och därmed 2. Sen har vi 12. Så vi tittar på B. 18 dividerar med 3 och därmed 6. Subtraherar med 1. Vi ska börja med parentesen enligt regeln. Så 18 dividerar med 9, subtraherar med 1. Och sen division. Har vi 2, subtraherar med 1. Och då får vi 1.